Brickstore är ju huvudsakligen en app för Lego-älskare där man som Lego-byggare kan lägga upp bilder av sina byggen och också lägga upp beskrivningar på dem så att man liksom kan visa andra hur man bär sig åt och som användare också lära sig att bli en bättre byggare helt enkelt. Du är ju en Lego-byggare av rang. Ja, det är väl det. Jag tycker väldigt mycket om det. Det är ett bra fritidssysselsättning, en bra hobby, någonting som får mig att slappna av och liksom tycker att det är jäkligt kul och också utvecklande på många sätt. Och vad är det som du fastnade för med Lego från början, tror jag? Jag älskar ju Lego när jag var barn. Och jag tror att det är möjligheterna i det. Jag brukar säga att jag kan inte skriva dikter eller sjunga eller spela instrument eller teckna eller rita eller måla. Men jag kan bygga Lego. Det är ett sätt att uttrycka sig på också. Och den här appen, den ska främja att man ska kunna använda sitt gamla Lego också, va? Ja, ofta är det så att man bygger det som är i kartongen på ritningen och sen ställer man upp det på en hylla eller möjligen leker man med det. Men faktiskt kan man använda bitarna om och om och om igen. Så man kan ju riva de här byggarna som man har och bygga något helt annat. Och det är det man också kan få tips på här då med den här appen. Att det finns andra saker att göra, andra byggen man kan genomföra. Och vara kreativ helt enkelt och använda skallen lite grann. Så, och sen så ska du göra ett världsrekordförsök också. Ja, hoppet som sådant kommer att ske i juli. Ska jag slå världsrekord i hopp över Lego. Det är bästa av två världar, höjdhopp och Lego kombinerat. Så idag då, under mässan här, ska jag försöka samla in Lego. Många har ju Lego liggande hemma i källaren eller på vinden som de inte använder längre. Så varför inte då skänka det vidare så vi kan använda det för det här rekordhoppet. Sen skänker vi det vidare i sin tur då till ett väljande ändamål. Hur är höjdhoppar träningen? Formen är väl kanske inte vad den har varit kan man säga. Men jag ska försöka komma igång och träna bättre. Jag har sett ut med ett mål att träna för, vilket alltid är viktigt. Så att, ska jag försöka komma igång. Jag är ju tränare för 10 höjdhoppar i dagsläget. Så att, jag vill bara hänga på dem så mycket som möjligt. Och den här Lego-ribban då, vad kommer du lägga den på? Får vi se, vi kommer väl höja den successivt i alla fall. Men svårt att säga, vore coolt att göra 2 meter. Jag vet inte riktigt om det finns i benen längre, men jag ska i alla fall försöka. Idag i mataffären känner Märta sig så där riktigt super mega YOLO, för hon är på fisjakt. Hon har som vanligt med sig sin ryggsäck som innehåller de viktigaste sakerna för hennes forskning. Anteckningsbok, penna, skyddsglasögon, förstoringsglas, munskydd, tratt och ett gäng glasburkar. Medan Märtas mamma hämtar ingredienset i sockerkakan smyger Märta omkring och kollar in alla möjliga varor i affären. Hon vrider och vänder på dem. Vad blir man mest pruttig av? Funderar hon. Lök? Grädde kanske? Bönor? Absolut. Kex? Möjligtvis. Sparris? Tror det. Ägg ger ju äggmökar. Maränger är ju luftigt. Så kanske. Fetaost, tacos, Kasper. Kasper, hjälp. Där står han vid godisavdelningen och plockar en papperspåse full med lösgodis. Märtas hjärta slår lite fortare. Kasper inte bara plockar godis, han smakar även på det. Hur vågar han? Hon gömmer sig bakom mammas röda långa kappa. Fislandet, vilken häftig titel. Tack så mycket. Ja, den heter Fislandet för att den här tjejen som heter Märta samlar på fisar och pruttar i burkar. Hon har ett fiskontor och det är hennes största intresse och hon älskar det. Men en dag så händer det en jobbig situation så fisarna kommer till undsättning och tar henne till Fislandet och lär henne fisa igen. Det låter ju jättespännande. Ja, det är väldigt spännande. Eller hur? Ja, väldigt spännande skulle jag säga. Och väldigt svårt att teckna. Ja, hur tecknar man en fis? Ja, en fis i sig är inte så svårt, men när den ska kunna gå och röra sig och sånt, då blir det värre. Det var faktiskt en liten utmaning. Mm. Hur kom det sig att du började skriva barnböcker? Jag hade haft den här idén i huvudet i ungefär liksom 6 års tid eller någonting. Och den bara växte sig större och större. Så att när jag väl skulle sätta mig och skriva så fanns liksom allting redan i huvudet. Så att det var något som landade där och inte ville ge sig iväg. Det kommer fler böcker. Det kommer faktiskt fler böcker. Jag och Anna kommer rita i den också. Mm. Och den kommer komma ut till jul 2018. Mm. Många känner ju ändå sen ICA-reklamen, men du har gjort mycket sen dess, eller hur? Ja, alltså folk har bra minne. Det var ändå 7 år sedan. Så ja, jag spelar in julkalender nu. Bland annat. Så den får ni också se till jul. Så det blir både ny bok
och lite julkalender. Vad tycker ni om barnmässan här i Karlstad? Jättebra, väldigt stort, större än jag trodde. Ja, faktiskt. Mycket gravidmagar, jag har nog aldrig sett så många i hela mitt liv. Ja, och så backar man lite grann. Klappa. En jätteklapp. Vattnet går är en gravidbok och det finns ju egentligen tusentals sådana, men den här riktar sig, förutom att rikta sig till den blivande mamman, vilken känns som en självklarhet, också till de andra föräldrarna som ska bli föräldrar oavsett kön, och också liksom den lite mer moderna familjen, kanske till singelmamman som skaffar barn ensam, eller regnbågsfamiljen där det är två pappor, så man behöver inte känna att man är utstött bara för att det är en gravidbok om man, om man inte är kvinna, så att säga. Så den känns lite mer modern. Men framförallt så handlar den ju då om graviditet, förlossning och tiden efter amning och allt det här. Med, jag berättar lite om mig själv, mina erfarenheter, och sen så har vi då Gudrun Abascal som är Sveriges främsta barnmorska, kan man väl säga, som är expert då och svarar på alla frågor man kan tänkas ha under graviditeten. Var det för att du fick egna barn som du skrev boken? Det kan man säga. Det började med att jag startade en podd när jag själv fått min dotter. För jag kände att det fanns så mycket man ville prata om och så som man inte visste om. Saker som händer som man liksom inte riktigt känner att man får... Tidigare i alla fall så pratade man inte så mycket om kvinnohälsa. Och saker som sker i underlivet, så att säga, skulle man absolut inte prata om. Det var ju skamfyllt och så. Så jag kände att det behövdes ett ställe där man kunde prata om allt det här. Så jag startade en podd där jag intervjuar mammor då om deras berättelser, eller de berättar om sina upplevelser kring graviditet och förlossningar då. Och sen blev det här nästa steg. Mm. Vad är det vanligaste eller viktigaste som står i boken? Oj, viktigaste är nog, tror jag, att... att skaffa barn, det innebär också så väldigt mycket oro, så väldigt mycket skam och skuld och jobbiga tankar. Och jag tror att det man får med sig mest av boken är väl att liksom allt man är orolig för, allt man tror ska hända och så. 99,9% av allt som sker i ens kropp när man är gravid är ju ändå normalt. Så det är inte så mycket man behöver oroa sig för egentligen. Vi oroar oss ihjäl oss, kan man väl säga, för allt man tror ska hända. Om man får klåda någonstans och bara, gud, barnet håller på att dö, ungefär. Så att jag tror att det viktigaste är att man blir nog lite lugnad. Mm. Och barnmässan i Karlstad, vad tycker du? Jättekul. Jag har med mig mina barn här också. Essie, min 4-åring, hon har sprungit runt här som en tok och har träffat Paw Patrol och Greta Gris och alla. Och är väldigt lycklig. Så att jag tycker det är toppen. Jag har träffat jättemycket trevligt folk. Givetvis, Babin, när Aladdin ställer till med fest. Nej, prins Ali. Ja, han vill ju gärna att vi kallar honom för prins Ali.
Aladdin? Nej, jag har inte sett. Var är Aladdin? Aladdin. Ja, har ni sett honom? Nej, nu är han borta igen. Aladdin! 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 Prins Ali! Aladdin! Prins Ali! Vi kan inte börja festen utan Aladdin! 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 Publiken! Publiken! Eller ja, jag menar ju kära gäster! Kan inte ni hjälpa oss att hitta Aladdin så vi ropar på honom tillsammans? Är ni med på det? Då ropar vi Aladdin då. På tre. Och jag räknar ner nu. Är ni med? Ett, två, tre. Aladdin! Prins Ali! Nej, det funkar inte. Nej, vad är han någonstans? Prins Ali! Aladdin! Aladdin! Nej, han är... Jag har en ny idé. Jag har en ny idé. Nu tar vi ännu mer från tårna hela vägen upp. Och så ropar vi... Aladdin, var är du? Ja, det är bra. Okej, på tre igen nu då. Ett, två, tre. Aladdin, var är du? Här är Aladdin. Aladdin. Hej. Hur du vet det? Det var så att jag låg och sov så att... Ja. Det gör du aldrig. Ja, hej. Du, det är lite folk här. Här, om du vänder dig om. Där, ja. Oj! Alla mina gäster! Ja! Hej! Välkomna! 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 Välkomna till Prins Alis palats! Ja. Det handlar om Aladdin och hans liv som det nu är. Aladdin har bor i sitt palats med sin prinsessa och sin familj och sin stab. Och anden finns också där och bor där. Aladdin har väl blivit lite... Ja, lite, vad ska man säga? Lite, han är väldigt, väldigt lat. Han har blivit lite lat. Anden gör det mesta där i slottet. Så att, ja, det utspelar sig en spännande intrig. Mm. Vad som händer. Hur kom det sig att ni valde den här föreställningen? Det är så att vi har skrivit den här föreställningen själv. Eller ja, det är vår regissör Johan Fält som har skrivit den. Jag tror väl att han ville utforska det där med att Aladdin... Det finns ju ingen fortsättning på historien egentligen i Tusen och en natt. Så han ville väl utforska hur det skulle vara. Att Aladdin har anden som nu gör allting för honom. Och det är väl ett roligt sätt att belysa liksom, problemet att vara lat på. Speciellt för att göra barnföreställningar. Har ni fått bra respons här på barnmässan? Ja, jättekul. Mm. Vi har uppträtt här nu både fredag och lördag och även på söndagen. Så att, ja, vi har sjungit och dansat och showat. Mm. Mm. Och är det som vanligt på Mariebergsskogens utomhusscen ni ska spela i sommar, eller? Ja, det är det. Så är det. Och det är premiär 7 juli. Då spelar vi 2 veckor under... sommarens härliga julmånad. Ja. Vill ni komma på min fest? Ja! Ja! Ja. Välkomna då! Och nu är det fest! Ja! Mina damer och herrar, ormtjusaren från Aragash. Wow.
finns allting som ni önskar och behöver. Men är det någonting som saknas därutöver? Så fixas det fram en magikers manöver.